Vi ska ta avrunda det här innan bussen går. Visst är det så? Just det, men kan vi få lite kort att Mikael, Veronica, Jan och Ylva kommer upp hit? Det blir Per istället, Veronica. Det blir Per istället, ja. Ja, Per. Pen. Här får du får börja med micken. Ja, workshop, koll och uppföljning. Några korta reflektioner. Viktigt när vi jobbar både i projekt och utvecklar verksamheten och när vi faktiskt jobbar operativt och försöker sätta in rätt stöttning för våra ungdomar som går i skolan och som ska klara målen. Det är att tänka efter ordentligt före. Att göra ett grundarbete, gör en kartläggning. Gå inte bara på kanske det man ser och så blir det tyckande istället för kunnande och faktabaserat. Och glöm inte bort att den viktigaste informationen om vad eleven behöver, det har eleven själv. Det har vi hört tro på idag också från våra ungdomar som har beskrivit vad man kan tycka vi borde faktiskt ha upptäckt och sett om vi hade pratat med ungdomarna mer. Ja, uppföljning. Tänk efter även efteråt. De stödresurser man sätter in och de projekt man genomför, vad har det lett till? Har det blivit något resultat som är värt att ta vara på? Eller blev det en rolig resa och sen händer inget mer efteråt? Ta hand om det som är goda exempel och inför det i ordinarie verksamhet. Så tänk efter före och tänk efter. Det får bli slutklämmen från vår workshop. Lysande sammanfattning. Läge för en klassiker här, oförberedd som jag är. Det här har jag ingen koll på alls. Men under rubriken flexibilitet har vi väl egentligen pratat ganska mycket om möten. Att möta eleverna där de är. För det är ju faktiskt en förutsättning för att vi ska kunna komma vidare på något sätt. Sen har vi pratat diverse olika metoder och sätt att klara ut möten. Och det finns ju inga generella lösningar på det, naturligtvis. Ungdomarna är i så väldigt olika situationer. Så det handlar om att möta individerna. Sen fick vi en del bra inspel, tycker jag. På temat hur sprider vi det här? Hur ser vi till att andra får ta del av det vi har upplevt och lärt oss? Och hur klarar vi det här med skolanknytningen när vi nu har fixat till mötet på ibland en arena som är ganska långt ifrån skolan? Så då har vi ett jobb kvar att göra, kan jag säga. Några protester? Johanna är helt med dig. Det är bra, Johanna. Ja, jag har haft förmånen på en workshop om bemötande. Och det hörde vi av eleverna här hur otroligt viktigt, nästintill helt avgörande, det bemötande man fick var. Hur det kunde vända en negativ trend till skolframgång om man fick rätt bemötande. Och det är ju egentligen så otroligt självklart. Det blir ingen här som inte ställer upp på det. Men så lätt att säga, men kanske inte lika lätt att leva upp till. Och det jag tar med mig från den diskussionen, det är att vi får aldrig ha en organisation som bygger hinder för ett gott bemötande. Och då menar jag på alla plan. Alltså det ni har pratat om tidigare, att möta eleverna där de står. Sen tycker jag att vi hade en beskrivning av Norsjömodellen som var jätteintressant. Vi fick lite ombytta roller och fick bli den här som kom till Afghanistan och skulle lära oss det persiska alfabetet utan att begripa någonting. Och då när den här fantastiska modersmålsläraren i svenska dök upp och tolkade, vilket ljus som gick upp åtminstone för mig. Jag måste säga, jag var utmattad efter 2 minuters lektion. Och jag kan ju tänka mig hur de som sitter en hel dag och dessutom inte har den här möjligheten med en modersmålslärare inne i klassrummet. Så det var en tankeställare för mig och jag hoppas för alla andra som var med och hörde på det där. Tack. Ja,
Först skulle jag tacka eleverna och Susanne och Peter och Peter som tillsammans gav oss en väldigt inspirerad workshop faktiskt. Och det slår mig hur ofta vi pratar om eleverna och inte med eleverna. Och det var så himla roligt att ni var med idag. Och det lyfte hela den här workshopen på flera nivåer. Vi pratar ju samverkan och det är väldigt viktigt. Och det är väldigt svårt att sammanfatta det med några få ord. Men det slutade med att vi ritade en sån där måltavla. Och då satte vi eleven i centrum. Och då är det ju viktigt att samverkan utstrålar ifrån den här eleven. Och då diskuterade vi att nästa ring det är egentligen klassen. Eleven måste fungera i klassen och det kanske är något som vi förbiser ibland då. Sen har vi samverkan nästa ring, det är ju inom skolan mellan alla våra funktioner och det kan vi också lätt gå snett ibland då. Och sen kommer det en ring till och det är ju där med hem och vårdnadshavare då. Det låter också enkelt men är sällan så enkelt. Det kan finnas olika vårdnadshavare, de kan bo på olika orter och det kan bli väldigt rörigt. Och sen kommer det ytterligare en ring och det är ju myndigheter, samhälle, då, socialförvaltning, barn- och ungdomspsykiatri, allt vad det kan vara då, va, med olika myndigheter. Och samverkan handlar ju om att tillföra kompetenser in till den här eleven i centrum då, så att vi kan hjälpa den här personen då på bästa sätt. Och att det är inte så enkelt, utan det kräver eftertanke både före och efter, även med samverkan skulle jag vilja avsluta med då. Tack så hemskt mycket för bra sammanfattning. Och tack till er som förtjänstfullt att hålla i de här workshopsen idag. Nu ska Bertil få avsluta 1.0 och på något skickligt sätt föra in det här i 2.0. Är det det som är ambitionen? Ja, det kan få vara en ambition. Vi håller det där just nu. Nej, men det känns ju... Det är både med vemodigt och roligt. Alltså det är hemskt kul att vara en sån här dag. Det pratas ju ibland för vissa idrottsklubbar och annat om den sekt eller religion. Och jag håller på att tycka nu andra året vi kör det här att det är nästan lite religiös stämning i den här lokalen. Det var det även i fjol för vi är så samstämmiga och vi vill så väl och vi tycker så lika. Så tredje året ska vi nog försöka få hit någon i alla fall som kan säga någonting mot allt det här. Bara för att få dynamiken. Här är vi som en enda stor familj men det är jättehärligt. Varm känsla och det är klart att ungdomarna värmer ju, det vet vi ju när vi får höra deras berättelser. Så att jag tycker det här har varit en alldeles utmärkt avslutning på plugin som nu där det ligger ett förslag till slutrapport färdigskriven. Det ska dit några rader från den här dagen. Och sen är det tänkt att vi ska övergå i plugin 2.0. Och jag drar väldigt kort var vi ligger just nu. Dels så ska vi nu, det blir de här fem regionerna som var med plus Skåne kommunalförbund med 33 kommuner som ska upparbeta 100 miljoner som är beviljat av social, nej det heter inte så, ja socialfondspengar. Västerbotten tänker vara med. Om det blir samma omfattning som de här åren, det återstår att se. S2W kan man tro att det är någon order som apropå sekter, men det är school to work och det är den transnationella delen, alltså det LUSPen gymnasiet har varit med i. Det finns en övergripande målsättning som överensstämmer väl med det som har varit i plugin. Man mjukar upp det något kan jag tycka och det är bra. Det kommer ju nyheter i och med att man också